Ja. Mm. Det låter som om du har burit en del, Jennifer. Tagit mycket ansvar. Ja. Mamma. Så är det nog. Och sen det du nämnde tidigare. Du sa att Mattias är ute och tröstar sig med andra kvinnor. Förstår jag dig rätt då, om han bedrar dig? Alltså, han är otrogen mot dig, Jennifer. Japp, det stämmer. Men hur känns det egentligen? Ja, man behöver ju beröring. Han är ju ensam där på hotellrummet och det är klart att han behöver någon som tar i honom. Han är ju lite som ett barn, Mattias. Jag brukar säga det till honom när han kommer hem, eller jag brukar säga det till mina kollegor att nu kommer Mattias hem, så nu får jag köpa 3 lördagspåsar i helgen. Lördagsgodis till 3 barn. Du menar att han är godissugen, eller hur menar du? Jag förstår inte. Nej, jag visst vuxen gott, brukar vi kalla det för. Det blir ju blandat godis till barnen då. Och sen blir det lite vuxen gott till Mattias. Lite stringtrosor och någon mysig rulle som man kan ha som lite starter, va? Förrätten, när han kommer hem så han känner sig hemma. Han känner sig trygg, han vill vara hos mig då, känner det här. Porr och string gör honom trygg, menar du? Ja, det är ju mycket, du vet, det är ju så på den nivån. Det är mycket trosor i omlopp och det är den här betal-tvn och pay-tv och allt vad det är. Mm. Så att det är klart att då känner han sig ju hemma hos mig. Eller hemma hos oss, med barnen och det. Mm. Är du med mig? Hur jag tänker alltså.